Nu har du satt ihop sakerna här och då trillar nästa loss. Den här till exempel är ett stort retligt moment. Den sitter liksom bara där. Men man ska lyfta den. Då trillar allting av. Jag menar, Lego är känt för att kunna sitta ihop. Men det här, det är bara löjligt. Jag ska försöka lyfta bilen här. Och det räcker om man stöter till denna pyttelite. Så trillar den av. Och nu försökte jag bara precis stoppa dit den. Och då trillade hjuldelen av. Och titta, samma här. Nu trillade den av. Man försöker sätta dit en del. Och nästa trillar lös. Och det är liksom så tråkigt på en sån här bastant bil.